Äntligen! Jag har lagt så mycket tid på att försöka förstå PowerPoint. Nu är det PowerPoints tur att försöka förstå mig. Det som händer just nu är alltså att PowerPoint lyssnar på mig medan jag presenterar och textar min presentation samtidigt som jag pratar. Det här är en enastående funktion för att underlätta för åhörare som kan ha problem att hänga med på grund av hörselnedsättning. Textningen är inte perfekt, men den är tillräckligt bra för att vara ett stöd. Och nu ska jag visa hur du ställer in och startar textning. Du går till fliken Bildspel och här finns inställningarna för undertexter. Här är ett par olika saker att ställa in. För det första talat språk, och här har jag ju då valt att jag talar svenska. Och sen ställer du in vilket språk du vill ha textat till. Och här hade jag alltså valt svenska, men det går också bra att välja att få sin röst översatt. Jag tar och väljer engelska så ska vi se hur det funkar. Om du vill kan du bocka för att du alltid vill använda undertexter. Men annars så går det också bra att starta undertexterna när presentationen är igång. Så jag tar och fortsätter min presentation. För att starta undertexterna letar jag efter en pytteliten symbol på skärmen. Här nere finns den. Den är betydligt lättare att se i föredragshållarvy, så jag högerklickar och växlar till föredragshållarvyn. Här är symbolen för undertexter. Och nu ser du tydligt hur den ser ut. Och sen högerklickar jag igen och växlar tillbaka till visningsvyn. Nu översätter alltså PowerPoint det jag säger. Ett suveränt stöd för åhörare med annat modersmål än svenska. Textningen fungerar tack vare en molntjänst med artificiell intelligens. Du måste alltså vara ansluten till internet medan du presenterar för att det ska fungera. Det är också bra att veta att detta sker endast precis då du presenterar. Textningen sparas inte. Om du vill spara en textad presentation behöver du spela in skärmen samtidigt som du presenterar. Och en sista grej. Om du startat din presentation och upptäcker att du hade valt fel språk så går det att byta. Leta efter en pytteliten symbol med tre prickar på skärmen. Här finns inställningar för undertext och fler inställningar. Och här går det nu att byta språk. Och så okej. Och nu kommer jag att leka med detta resten av dagen. Jag tycker att du ska prova själv. Lycka till!